insåg nyss en grej. Jag tar fan studenten snart. Jag var nämligen i skolan idag och gissa vad jag fick med mig hem. Vad tror ni det här är? Jag tänker att ni ska få vara med och öppna den här med mig. Okej. Ska vi se. Alltså, det här ger ju mig så jävla mycket ångest. Alltså. Angela M. Klostermark. Alltså, jag har ju faktiskt ändå gått skolan i 12 år nu. Så det är klart att det känns ju lite märkligt att det faktiskt tar slut. Men alltså, vad ska den se ut så här? Det känns som att jag ska ut på havet. Jag känner mig som en sjöman. Är den för liten? Eller är den för stor? Jag hade en gång en båt med segel och ruff och köl. Men det var för länge sedan jag... För mig är det väl ganska viktigt att vara... Eller att jag känner mig snygg i alla fall. Men alltså en sak som jag inser när jag kollar på mig själv. Och detta för länge i spegeln, det är att jag vill fan inte ta snart. Nej. Jag tror inte att jag vill det. Vad gör jag? Ska jag skjuta? Just nu tänker jag nog faktiskt mer på hur jag kommer se ut när jag springer ut än med betygen. I vilket fall så måste mössan snapchatta oss. Det blir super. Jag funderar på om jag ska testa hela min studentoutfit. Jag har ju klänningen. Shit just got real for real. Alltså helvete. Alltså det blir bara värre och värre. Fan. Det här med att känna press från medier. Jag tycker absolut att det, jag tror att man gör det. Man påverkas jättemycket. Och hur man ska se ut liksom. Jag har inga tuttar i den här klänningen heller. Helvete. Ja. Det är klart att man känner sig mer press. För att killar ser ju de här snygga tjejerna i tidningar och på filmer och på Instagram. Det är klart att de får en bild av hur en tjej ska se ut liksom. Då är det såklart att om det är så killar redan i väldigt ung ålder tänker sig att en tjej ser ut, det är klart att tjejerna får press på hur de ser ut också. Och jag tycker att det är väldigt synd att det ska vara så. Att det är så tjejer framställs i media, för det är inte så tjejer ser ut. Så samtidigt som jag ändå vet att de här perfekta Instagram-liven inte existerar, så är det klart att man kan inte undvika de dagarna man mår piss typ, för att man inte ser ut som det här, den här tjejen. Hon är ju typisk. Man bara okej, så här vill jag också ha det liksom. Ja. Men du vet nu, jag kommer så uppstämda i alla fall. Det blir ingen överraskning. Nej. Och jag tycker att alla ska bli mer bekväma med sig själv, för att hallå, det finns på en av dig liksom. Ja, nu tänker jag sluta. Vi ska ha tillbaka till livet, men vi hörs.